Hej, Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är video om GeoGebra. Och i den här videon tänkte jag att vi skulle kolla på funktion för derivata, tangenter och integraler i GeoGebra. Vi ska ta ett lite kul exempel också med sliders och tangenter eller sekanter i en egen video. Men det kommer sen. Jag tar och gör mig ett nytt fönster så kan jag kolla lite mer på det här med derivata och sånt i GeoGebra. Om jag har en funktion, säg sinus 3x. Jag tar till och med och skriver f av x lika med. För jag gillar att namnge mina funktioner. Oops, vad händer? Så. Får vi upp den funktionen. Så kan vi låta GeoGebra hitta derivata. Eller vi kan börja med tangenter. För det är ofta så man börjar i skolan. Man börjar kolla på tangenter. Då man har en funktion. Vi kan låta GeoGebra hitta tangenter för funktionen ganska enkelt. Om vi skriver tangent här. Så kan vi, får vi upp ett antal olika val, olika sätt vi kan göra tangenter på. Jag kan inte alla de här, verkligen inte. Men nummer två vet jag är ganska bra. För här ska vi ange en punkt och vi ska ange en funktion. Nej, x-värde, den här är bättre. Nummer fyra, x-värde och funktion. Om vi vill ha tangent för den här, för funktionen f på x-värdet, säg 1 kanske. X-värde 1, funktionen heter f. Vi kan skriva f av x eller bara skriva f, båda funkar. Så får vi här en tangent, swap, som ligger jättebra anpassad till kurvan där. Vi får också upp det här som ett eget objekt, en linje med k-värde och m-värde. Ganska fiffigt. Och ganska smidigt. Jag ska flytta runt här. Så. Så småningom så börjar man titta på derivata och såna här grejer och det är inte så dumt. Och deriveringsregler och sånt kommer man lära sig. Och GeoGebra har ett antal deriveringsregler inbyggda. Så vi kan göra så här. Derivera en funktion. Derivera f. Swap. Så får vi här. F' av x är 3 gånger cosinus 3x. Ganska trevligt. Om vi skulle ändra f av x här till 3 x upphöjt till 2 kanske. Så borde derivatan och allting annat hänga med också. Japp. Och nu blir det så här jätterörigt. Så det här var kanske en dum idé. Och ni märker kanske att GeoGebra blir lite segt här. För att det är mycket att rita helt plötsligt. Jag tar ändå tillbaka till x bara. Så. Jag ska visa en sak till. Oj vad mycket grejer. Bort med derivatan. Om man vill ha andra derivata. Kanske till och med tredje derivata och sådana grejer. Då kan vi ta... derivera funktion och tal. Så här, variabel står också. Vi kan derivera med andra med avseende på andra variabler än x. Derivera funktion f, deriverar den sig 2 gånger. Då får vi andra derivatan här direkt. Smack. Så fungerar det. Derivata i GeoGebra. Och det är ju inte så dumt. Om vi tar, nu tar jag och byter här till en jättejobbig funktion. Istället för sinus 3x så tar vi x upphöjt till x. Bara för att visa att det faktiskt funkar. Här. Vi får fortfarande en rät linje, tangent här, vid en viss punkt. Vi får en derivata som visserligen är lite fult uttryckt här. Men jag tycker ganska fascinerande att GeoGebra klarar att derivera här. Och vi får en andra derivata som ser lite intressant ut. Men den kanske stämmer den också. Eller den stämmer säkert den också. Så, det var derivata. Om man tycker det här var ju inte så knepigt. Nej, det är inte det. Man kan fråga sig vad vitsen är. Vitsen är att man kan få snabbt fram man kan snabbt få fram grafer och derivata för funktioner utan att behöva krångla. Så det är förstås alltid bra att kunna lära sig att göra det här för hand också. Integraler. Det här är nästan ännu häftigare. Vi kan låta GeoGebra göra integraler och det är inte svårare än det vi har sett innan vi skriver här. Integral. Och så kan vi skriva integralfunktion från och till. Integrera funktionen f av x från värde 0 till värde 1 kanske. Så får vi här snyggt markerat med area. Säger att värdet på det blev 0,78. Bara för att styla lite grann så sätter jag in en slider här. Som får gå mellan 0 och 5 steg. Jättebra. Verkställ.
Den här integralen här, det ser ut som ett vanligt tal, men om vi högerklickar på den och väljer egenskaper, grundinställning, så ser vi att det här är definierat som en integral. Det är inte bara ett tal som är sparat, utan det hänger ihop med den här funktionen och det beräknas som en integral. Om vi tar slutvärde c istället för 1, så kan vi bestämma slutvärdet här, oj oj oj, med hjälp av den här slidern. Och jag följer med på det här viset. Jättesmidigt. Jag är lite nyfiken på vad som händer om vi skriver in integral här. Bara ange funktion, inte en viss punkt. Se om vi kanske kan få primitiva funktionen. Jag tar, ska vi se, ändra det här till en snäll funktion igen. För att integrera x upphöjt till x, det skulle inte jag vilja göra. Jag tänker inte kräva av GeoGebra heller. Då ska vi se. Integral, nu vet jag inte vad som kommer hända. Integralfunktionen f. Jo, jäklar, vi får den primitiva funktionen. Har du sett? Wow. Då blir jag ju tvungen att kolla också vad som händer om vi tar x upphöjt till x här. Nej, odefinierad säger det. Ja, det kan man ju lite grann förstå. Okej, okay. Så för snälla funktioner, kanske till och med bara jättesnälla funktioner, så verkar GeoGebra kunna hitta primitiva funktioner också. Det var ju väldigt, väldigt snällt, eller väldigt användbart. Då kan man fråga sig vad ska eleverna lära sig då, om GeoGebra kan göra allt det här åt dem. Men det är en annan grej. Om GeoGebra kan göra det här åt dem, så kanske vi lärare ska vara glada egentligen bara. Så, integraler, derivata, tangenter. Och i nästa video ska vi se ett litet kul exempel med sekanter och tangenter. Hur de kan hänga ihop. Eller hur vi kan illustrera sånt i GeoGebra. Vi ses där!